Vad ska vi göra nu då? Då tänkte jag, vi går vi runt, går vi ut i kanalen så går vi runt en vända runt Saltsjöbaden då. Då vill vi köra lite på öppet vatten också. Det gör vi. Och Tyrus är tillbaka. Det ska vi göra. För det här är din stora båt, Göran. Min stora. Lilla, den lilla står där borta. Ja. Ja, det här är fantastiskt. Ni ser att hem och sen får mysa här. Så härligt att få dela med. Vad roligt, vilken bra trevlig dag liksom. Ska du köra? Tänk på din kanal nu, så det blir roligare att köra på den basen. Du kommer ha en jättetråkig nu. Roligare än att bara sitta och kolla på tråkig skog. Det var en liten fin båt. Ja, men det är inte nu. Är det här din båt eller? Ja, exakt. Det är lagom va? Den är inte gudfruktig. Det är ingen pinsvensk lagom. Nu tycker jag att du låter som att du är fast i någon slags religiösa mönster. Det är större båt. Oj, det här var en fin segelbåt. Oj, oj, oj. Kollar man oljan på motorn och sånt där innan man kör iväg eller? Nej, inget riktigt. Ska jag gå fram? Det går rätt bra då. Ska jag köra fram? Säger du så slit? Nu går vi idag, tack. Jag ska dra ner lite tid till det. Ska vi gå på 6? Ja, vi är 6, ja. Det är 5 här, vi ska gå ner på 6. Vilka fina ställen som finns runt här. Vilket gammalt hus. Är det fint? Fina omgivningar. Jag fattar inte vad det var. Hon satt där i jacuzzin. Det är det. Hon sitter i jacuzzin. Sundancer. Är det här då? Det står med Gud till seger, står det. Tänk att du tror det så. En sån minnes jag berättar. Det är två kanoner.
Stockholm. Ja. Vi backar väl ut, tror jag. Jag tror vi gör inte som... Du ska hålla dig på insidan av den här. Vad sa du? Insidan. Ja, just det. Exakt. Vi backar ut och kör ut.